Där är ytterligare någon fjolårsyngre där borta där i, ser jag. Och där är också någon där. Vilket det ser ut som. Oj, oj, oj. Det är för skarp solljus där på. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Tuffingar. Där var en fräck. Hej du. Där kom du, din stora tuffing, va? Fjolårsungar helt klart. Jag tittar till. Oj, oj, oj. Vad gulligt. Där var hallå där. Hej fan, hej på dig. Okej. Men vad så du gör? Får inte tjuvnypa dina vänner så. Men vad, nu gör han det igen. Kom igen. Seriöst alltså. Va? Vad handlar det om, va? Är du dum eller? Okej, fiskmåsarna tjattrar och tjattrar och tjattrar och tjattrar och tjattrar och tjattrar och tjattrar. Och nu så sätter den full fart igen och jagar iväg någon annan där borta. Jajamensan. Ja, nu har vi i alla fall som sagt några fjolårsungar här. Det är de här lite som är lite mindre än de andra.